Nej, det är så trevligt. Vi ser brukar muskulatur, det. Så min bästa mor är rasken, nej. Nej. Slapp av. Pust det, slapp av, gå ner med armen där. Slapp av. Så detta må bli helt slapp av, du har inte chans att se slaget. Sånt? Det är givet sig. Okej? Inte tänka på någon, håll armen här. Helt slapp av. Doktor, pjum! Hej det. Det är bra det.